vad det här är för något. Det är en spargris. Bokstavligt talat i sådana fall, det är en gris. Ja, det är verkligen en gris. Kan du berätta hur du har gjort den här? Det är en gammal PET-flaska. Ja, det ser som vi. Som jag har klippt ett hål i. Mm-hmm. Och ett runt hål i botten. Ja. Så att man kan liksom ta ut pengarna utan att klippa sönder hela grisen. Och där är en liten dekoration också. Ja, jag tänkte att det blir så fult när det bara är vitt. Då kan man ta ut den så här. Så kan man skaka ut sina pengar. Ja. Och det är små fötter av gamla pärlplattor. Ja. Och så har du satt på öronen. Vad är de? Ja, det är gammal plast från... från någon kartong eller någonting. Som var rosa? Nej, jag målade dem. Ah, så att de blev lite snyggare. Härligt. Var fick du idén ifrån? Jag vet inte. Jag tänkte att jag hade några gamla flaskor. Så tänkte jag måste göra någonting av dem. Och så såg du formen här? Ja, och så tänkte jag. Men jag behöver ju ändå en spargris liksom. Så då gjorde jag det.